Den lider. Det går ju inte. Usch, vilken tråkig attityd. Men kan inte du? Nej. Lös problemet. Pröva igen. Jag kan inte. Nej, du sa det. Om din kraft är för svag så får du bli kreativ. Ni älskar ju att vara kreativa. Är det inte så? Detta är ett live som handlar om kulturkrocken när två samlingar häxor ska slå samman. Tegnér, den känslosamma och estetiska. Samt Ekdal, den strikta och känslokalla. Det handlar om hur det måste skapa sig en ny identitet för att överleva. Och detta är ett live om unga vuxna, om omöjlig kärlek, om ångest och tonårsdrama. Men det är också om okult skräck, övermäktiga krafter och kladdiga, blodiga ritualer. Livet arrangeras av Caroline Holksson och Elvira Falsdalen. Och Elvira kommer finnas tillgänglig imorgon vid sitt bord på Loppisen. Anmälan till livet stänger på tisdag. Tack.